För att bli av med vårtor krävs tid och envishet. Låt oss göra det enklare. Transversal är ett medicinskt vårtplåster som är godkänt och registrerat hos Läkemedelsverket. Transversal avger salicylsyra, den mest väldokumenterade substansen vid behandling av vårtor. Ett plåster varje natt är det enda som behövs. Enkelt! Transversal hittar du både på apotek och online.